ungdomshälsan. Era satans jävla skitbord. Jag slåss inte, jag spöar enbart barn, horor, fittor, småflickor, pensionärer och gud din hora. Alla feminister och horor, lika säkert som att alla rappare är hauschpuffar. Vi får schizofrena psykotiska masthuggare. Duckar när vi ska skjuta så får du skottet i gässan. Vi skulle bara skjuta kuken av det, vi går killar. Gumshälsa. När det regnar blod kom direkt till oss, det är inte bara en dum regel. För vi säljer stor impregnerade paraply av gumsegel. Åtta anledningar säger vi är hårdast, störst och bäst igen. Vi har så många lås som prickar på det, det ser ut som du har mässlingen. Blaufitta. Halv italiener med automatvapen. Tjauflitta. Vi ska fan bli kommunist och mörda 100 miljoner människor som den där. Tjauflitta. Vi ska begå brott, röker vi hasch och dricker petroleum. Dödar alla stora, vi glider ut på ett blodigt dränkta linoleum. Ingen är i närheten av mig, vad ni gjort tidigare, rör inte hit. Innan ni vet ansikte mot ansikte med mig så har ni inte gjort ett skit. Jag målar upp äckliga bilder när ni dör en rimgiljotin. Ty jag är han som introducerade rockblad 60 filmindustrin. Ungdomshälsan rappar för våldtäktsmän och slaktare. Mördare, inbrott, tjuvar, bankrånare och knarkare. Vi rappar för pyromaner och sådana som vandaliserar staden. För hustrumisshandlare och sådana som slår sina barn. Ungdomshälsan rappar för våldtäktsmän och slaktare. Mördare, inbrott, tjuvar, bankrånare och knarkare. Vi rappar för pyromaner och sådana som vandaliserar staden. För hustrumisshandlare och sådana som slår sina barn. Fitta, hora, fnask, satans kuk och sprutluder, bögar. Arslen och läbbungar ska skjutas med kulsprutor. Mongo. Diss ungdomshälsan, borde det vara dödsstraff på. Veganer och politiker, borde det vara dödsstraff på. Alla ska se på när vi får folk att välta din Renault. Slår det stenhårt med bling sveptet av en BH. Ett demo sänd från helvetet, skapt av satan. Får du springa naken efter gatan, sätta vapnena mot hakan eller mot bröstet, krama av tryckarna, skjuta av ryggarna så organen punkteras och blodet sprutar av ryggarna. Gick från heroin till nikotin och vänlighet. Säg inget till mamma nu, där är pappa, så din lilla hemlighet. Lägg dig ner hora, slicka såret, slicka allvarligt luder. Det här är inget jävla skämt, det är allvarligt luder. Vad är det här? Jag är här. Vill du ha det här? Spö pensionärer och nynna på Gud som haver barnen kär. Ungdomshälsan rappar för våldtäktsmän och slaktare. Mördare, inbrott, tjuvar, bankrånare och knarkare. Vi rappar för pyromaner och sådana som vandaliserar staden. För hustrumisshandlare och sådana som slår sina barn. Ungdomshälsan rappar för våldtäktsmän och slaktare. Mördare, inbrott, tjuvar, bankrånare och knarkare. Vi rappar för pyromaner och sådana som vandaliserar staden. För hustrumisshandlare och sådana som slår sina barn. Du säljer som Marcus Axel. Och allt du gjort är bevis på att du är enbart en sällan som Marcus Axel. Så jag sparkar in din dörr så svar och harkla mig. Och allt du hör är Johan, sluta sparka mig. Jag vill ha en knackartjej, riktigt pundig hora. Suger du kuk? Drick då min städ och mitt gummihora. Svensk hiphop gör mig kär, alla är sällan som DJ-lag. Jag har inte hört en artist men det är sällan som DJ-lag. Alltså jävla sällan, fattar du är incesthora. Jag är lite mer allvarlig så slaktas du med min textflora. Så käften som har Bim Barbuni, det borde även dumma förstå. Jag ska våldta allt som är under 102. Runkar du på till mina fyndigheter och checklist. Du ska dö din fitta, du ska dö hora som en klipp. Allt är hektiskt när rappare med pussy whippen TR. Kändisar får fitta så ge mig pussy bitch, jag är TR. Ungdomshälsan rappar för våldtäktsmän och slaktare. Mördare, inbrott, tjuvar, bankrånare och knarkare. Du rappar för pyromaner och sådana som vandaliserar staden. För hustrumisshandlare och sådana som slår sina barn. Ungdomshälsan rappar för våldtäktsmän och slaktare. Mördare, inbrott, tjuvar, bankrånare och knarkare. Du rappar för pyromaner och sådana som vandaliserar staden. Och hur som är sant, man? Och det är sådana som slår sina barn. Yeah.